Jesper Blomqvist inte nöjd med kärleken, avslöjar, det är illa. Jesper Blomqvist har varit singel de senaste 3 åren. Nu berättar han att han gärna hittar kärleken snart igen. Jag känner absolut att jag vill dejta lite mer nu, säger Jesper till Hänt. Jesper Blomqvist, 50, är en av Sveriges mest framgångsrika fotbollsspelare genom tiderna och har spelat i klubbar som Milan, Manchester United och Everton. Trots att han la av redan vid 28 års ålder, på grund av en knäskada, så han mycket åstadkommas. Jesper Blomqvist har varit med och vunnit såväl Champions League som Allsvenskan samt bronset i VM 1994. Men detta är inte det enda han vunnit. Efter fotbollskarriären har han kammat hem vinsten i program som Let's Dance, Hela Kändis-Sverige bakar och Sveriges mästerkock. Jesper Blomqvist är singel, efter uppbrottet från Erika. Det sistnämnda tyckte han var väldigt roligt, eftersom mat är Jespers stora passion, utöver fotbollen. Intresset för matlagning föddes under åren som Jesper bodde i Italien och det är även därför han driver restaurangen 450 gradi som serverar napoletansk pizza. Att Jesper jobbar mycket märks på flera sätt, som till exempel på kärleksfronten. De senaste 3 åren har han varit singel efter uppbrottet från exflickvännen Erika som han träffade på Blocket när han köpte en tv-bänk. När hen träffar Jesper på hans restaurang berättar han om sin kärleksstatus. Jag har varit singel i nästan 3 år nu, så det är ett bra tag. Jag har jobbat extremt mycket och verkligen inte haft tid att dejta. Så det är illa, men nu känner jag att det går inte att bara jobba här i livet, så nu försöker jag jobba lite mindre och lite mer fritid. Lite mer dejting då. Då vill Jesper Blomqvist hitta kärleken. Några dejtingappar är dock ingenting för Jesper. Jag har ju testat någon app, men jag känner väl inte att det riktigt är min grej. Jag är mer för att ses face to face och sitta och äta och dricka något, säger Jesper och tillägger. Men det gäller bara att ta sig lite mer tid och det är dags nu. Med andra ord är Jesper redo för att hitta kärleken nu. Ja, men jag känner nog nu att jag vill det. Sedan är jag ju kräsen och sådär, men jag känner absolut att jag vill dejta lite mer nu, säger Jesper till Hänt.